Från vilken fallhöjd måste en boll släppas om den efter första studsen ska nå 108 cm över golvet? Och den här löser jag med hjälp av en ekvation. Så jag skriver så här, antag fallhöjden är x centimeter. Sådär. Och sedan så tecknar jag en ekvation för det här. Så jag har ju då min fallhöjd som är x. Och så sen så vet jag det att när jag har studsat så kommer jag upp 80% av den höjd som jag hade före studsen. Så jag har då fallhöjden gånger 0,8. Och det här ska vara lika med 108. Sådär. Och så löser jag den här ekvationen. Jag delar båda sidor med 0,8. Så får jag att x är lika med 108 delat med 0,8. 108 delat med 0,8. Och det här då kan jag beräkna med hjälp av min räknare. Så vi väljer 1 där. Och så sen har vi 108 delat med 0,8. 135 centimeter. 135 centimeter. Svar. Bollen måste släppas från höjden 135 centimeter.